De vänder sig om efter mig. Så tänker de bara, hon kan inte köra tåg. Äldre brukar säga, du körde ju riktigt bra. Du var ju riktigt duktig, får man höra. Hon är 52 år, har jobbat som lastbilschaufför och sophämtare. Nu är Anna Nilsson lokförare på Öresundstågen. Med tuppkam, tatueringar, piercingar och ett ovanligt glatt humör är hon en lokförare som sticker ut från mängden. Sticker man ut, tar plats, säger vad man tycker, som jag gör. Då får man mycket mot sig, helst de äldre männen om vi säger. För de har ju levt i den här miljön. Det ska vara det här ordning och reda och lite så. Vad säger din arbetsgivare då? Har du stött på några frågor där? Det var ju lite så när jag skulle bli anställd att jag fick ta bort några saker i ansiktet. Och så tänkte jag, ja, då får vi väl se vad som står i kontraktet. Men det stod inget om det i kontraktet, så då drog vi in facket. Och då fick jag ju att jag får lov att se ut som jag gör. Vi frågade Annes arbetsgivare, får man se ut hur som helst när man arbetar på Veolia? Ja, det får man nog. Så länge man gör ett gott intryck och gör ett gott jobb och ger god service till passagerarna så har vi inga synpunkter på hur det ser ut. Det är bara det att de, så länge de är hela rena så är det okej för oss. Hur ser du ut om 10 år då? Värre!